Det här, alltså, det här är ju så länge sedan så jag vet inte ens hur man ska göra det här. Man säger hej, sen berättar man vad man ska göra och sen så gör man det. Aha! Och så får de se det. Aha, men vad ska vi göra? Go! Vi ska åka till Jönköping. Och göra vad? Fota och filma. Ja, men se, ja, det är helt rätt gumman. Men vad det ska bli, det får ni självklart se om en liten stund. Så det var ett väldigt bra tag sen vi sa hej till varandra. Så istället för att göra det här väldigt så här obekvämt och allting, så säger vi bara hej, välkommen till min kanal, och nu kör vi helt enkelt. Alltså det är ju så här att vi ska ju åka till en ruin, som det heter. Ja, vadå okej? Hon vet ju exakt var vi ska. I alla fall, så som vi tror att det kommer vara, så kommer det vara astufft, as nice. Och nu går hon i vägen. Eller så är det jag som går i vägen. Men i alla fall, vi ska åka till en ruin och så ska vi gå där och kolla och se om det är fett. För att på bilderna ser det astufft ut. Jaha. Inte bra gumman. Jag hjälper dig. Såja, nu är vi in the car. Jajamän. Oj, vad mörkt det blev. Sådär ja, nu är vi färdiga för att åka framåt. Ja, men först måste vi tanka. Ja, jag vet. Och vi måste köpa någonting att dricka. Ja. Så lätt någonting börja. Ja, vi har ju inte kommit någonstans, men vi har köpt lite... Copy strike gumman. Copyright. Copyright. Klarar du detta? Jag har en trogen tjänare. Alltså, din trogna häst. Vad i hela fridens namn är det? Är det två ljus? Jag tror de ligger med varann. Eller? Ja, men där jämte räckplåtsrummet. Är det två älgar som ligger med varann? Ja, ja, det är det! Nej! Men vad? Jag fattade först inte vad du pratade om. Att de typ såhär låg bredvid varandra och då knullade på varandra. Alltså, vad? Nej, men det... Jävlar, det är det fan. Hej, hej! Vet ni om att ni sitter i en sån där älg... Älgknullarbuss. Påminn mig, återigen, att du aldrig ska vara kartläsare eller bestämma en plats dit vi åker. Det här... Det är 110 väg! Men de bygger! Alltså! Ah! Det är inte mitt fel att de bygger. Jag får ligga och krypköra på en 110-väg. Och de här jävla nötterna som ska trycka sig förbi alla andra sen, så det kommer ta ännu längre tid. Ja. Jävla idioter! Fan! Jag är hungrig! Nej. Om du tror att vi kommer släppa in dig, fröken, så kan du... Får inte glömma dig. Nej, får hon bli insläppt där istället. Aj, sicken jävel. Du, var fan kom du ifrån? Och du? Kan du fete glömma? Det är Evelina som kör. Vad gör han? Jag vet inte. Varför ligger han? Jaha, nej, han försöker blocka dem. Aj, sicken. Fan vad grymt. Det är fan smart ändå. Blocka! Du gör på fel sätt. Ja, så alltså, ska du blocka så får du verkligen lägga dig i. Får vi lägga manken till? Men det är det man, alltså man hatar folk som lägger sig i vänsterfilen. Alltså jag menar, det är uppenbart att det inte kommer rulla fortare där. Men det är alltid såna jävla muppar. Så, namnet. Bra. Jag tyckte det var kul. Ja, jag är hungrig. Vi är framme! Yay! Yay! Hon är trött på att köra bil nu. Alltså inåt helvete, förlåt att jag svär. Jag förstår det gumman. Nu ska vi explora skiten utav det här. Det kan bli jävligt intressant. Så nu kör vi. Ja, nu ska vi se här. Vad är det här för något? Jävla vilken utsikt. Kolla den utsikten va? Vad för något är det här för något? Hallå?
Jag ska ner där. Jaha. Tufft. Vad är det här för något? Jaha. Ja, ja. Alltså det är ju typ... Det är bara ett hål. Mer eller mindre. Okej. Älskling! Följer du med mig? Ja. Bra. Jag vet inte. Men nu får man. Okej. Okay. Är det någon hemma? Hallå? Oj, fan. Kan du köra med telefonen och se om det blir bättre? Nej. Du har inte satt på dem väl? Jo. Jo, det finns ju ingenting här. Här har vi ju någonting konstigt. Eller vad säger du? Ja, det ser ut som typ en gammal kista. Gammal kista? Eller en gammal... Nej, men den där! Ja, den där! Ja, typ. Eller så den här fängelsehåla typ. Ja, det ser ju ut som det. Nu! Älskling, gå åt mot ljuset! Nej, älskling! Jag måste lämna nu. Okej. Okay. Hejdå. Alltså, det här var ju ganska sjukt ändå. Där borta, ja. Ja, det är där man bara öser ner folk. Kom igen, Ashley. Do it! Ja, du kan inte hålla på sådär. Det här är klass... Precision. Koncentration. Koncentration till och med. Ja, men jag tycker vi går och kollar vad det här är för något. Jaha. Det var bara ett hål. Eller vad säger ni? Damn! Här är Evelinas lilla tron här. Hon står där borta och fotar. Jag vet dock inte var. Finns ju inte här. Okej, jag ska fråga Evelina om hon kan ta en bild. Eller sen kan du ta en bild? Jag vill ha en bild. Med min fast, eller din? Med din. Fast när det är exponerat liksom här, det är bara vitt. Är du med? Får du lägga till den där? Men det kan inte jag göra. Jag måste upp här. Ta en bild. Du ska se själv. Ja, men den var tuff. Kolla att jag ska se om jag kan se. Ja, knappt alltså. Ja, den ser säkert skitbra ut på bild. Jag lägger in den här. Nu fortsätter vi vår explosion. Vad är det här för något? Det är en tillhåll eller? Vad jävlar det är. Nu röper det. Ja, ah, det är ingenting. Jag vill se om vi kan hitta något annat tufft, älskling. Ja, absolut. Vad ska du nu göra? Instagram? Nej, bara vanlig Snapchat. Ja. Alltså, kolla så söt hon är. Ja. Riktig modell. Tack. Med sin lilla kamera. Med sin lilla, va? Ja. Någonting i den stilen, kanske. Jag ska göra en liten kort montage på dig. På mig? Ja. Cute nu. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it... Det hade varit säkert ifall du stod där uppe då. Ja, det hade varit. Spring, älskling. Nej, fy fan vad jobbigt att springa. Men gå då. Okej, okay, men jag går väl då. Nej, men ställ dig där uppe, jag ska fota dig. Vadå, är det fönstret där? Den eller den? Den eller den? Den eller den? Okej. Okay. Vad sa du, gumma? Det är vitt bakom nu. Ja, blir det bra då? Ja. Gott. Nu hoppar vi. Ja. Det här var jobbigt. Ja, det här var i alla fall den videon. Hoppas. Ja, men förstör min video då. Ja, men i alla fall. Det här var den här videon. Den korta. Jag vet inte ens om den var rolig. Men det var någonting. Jag ville bara testa min nya kamera och se om den faktiskt funkar som den ska. Kommentera vad ni tyckte. Ja, men. Och
ja, välkomna tillbaka till mig. Och ni får liksom ha det bäst tills nästa video. Så glöm inte bort att ha det bäst i nästa video. Peace out. Nu är hon nöjd med sitt godis. Så länge i alla fall. Ja, du är söt. Tack. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me.